Tjena till en ny video. Idag ska vi åka upp i One World Trade Center. USA:s högsta byggnad är det. Ja, om ni inte visste det. Så ja, hoppas ni gillar videon. Glöm inte att likea och prenumerera om ni inte redan gör det. Så hoppas vi rakt in i videon. Så nu kör vi! Lite kul vore att åka hit när det snöar. Ja. Var är hissen? At the core of One World Trade Center, you are about to board us. Welcome to One World Observatory. And now, we invite you to enter One World Observatory through the doors. Nej, får du spela den? Men ingen svår den. Ahora sí. Ahora sí. Thank you.
much better. Yeah. How come it's a little bit fuzzy? Yeah, I think because of the maybe just that. Visiting One World Observatory.